Nu kan vi gå vidare till D. Där har vi då en annan betydelse, drug dosage. Och det här är som sagt lite snårigt. För vilken vikt ska vi dosera efter och hur ska vi uppskatta den här vikten som vi ska dosera efter? Jag skulle tänka mig att många doserar på klinisk erfarenhet, kanske med någon tanke på en vikt som är ungefär längd minus 100. Och det kan ni nog i mångt och mycket fortsätta med också efter det här, men kanske med lite mer teori bakom och kanske ändra några doseringar. Och det finns flera faktorer som komplicerar farmakokinetiken hos de här individerna. Det är inte bara att mängden fettvävnad ökar, utan Övriga mängden vävnad ökar också, till exempel blodvolym och muskulatur för att bära upp den ökade kroppshyddan. Och som vi nämnde förut, med cirkulation, så ökar blodvolymen. Vi har en ökad cardiac output, och Det kommer också ge ett ökat blodflöde till splanknikus och till lever. Och det här får ju då effekter i vår farmakodynamik och kinetik. Så vi kommer få en ökad distributionsvolym. Vi kommer få en ökad peakkoncentration, plasma, och det kommer påverka vår elimination. Och tyvärr finns det då ganska begränsad med kunskap och information om farmakogenetiken hos obesa individer. Det kan ju tyckas uppenbart att lipofila läkemedel har en större distributionsvolym i och med ökad fettvävnad. Tyvärr så verkar ju då, inte det inte falla ut så riktigt i studier utan det verkar vara som att förändringarna är mer läkemedelsspecifika. Och det är svårt att göra några generaliseringar till grupper av läkemedel. Men man kan säga att oftast så är total kroppsvikt för mycket att dosera efter. Det kommer bli en överdos. Tacksamt för oss som anestesiologer är att vi oftast doserar till effekt. Vi doserar till patienten sover, tills de är värst smärtlindrade, tills toffeln är utslagen. Så, vi försöker då kompensera den här eh, osäkerheten i doseringar med att eh, ha formler för att korrigera för vikten. Och det finns faktiskt en gold standard för just kroppssammansättning. Eh, det är the caloric measurement. Och den går ut på att hela organismen processas Sen separeras varje komponent för sig och man mäter hur mycket ben och hur mycket fettväv och så vidare det finns. Det här är totalt opassande på en pre så det ska vi inte ägna oss åt. Vi behöver något som är mer kliniskt applicerbart i vår vardag. Och då finns det andra beräkningar. Jag tänker gå igenom några av de vanligaste. Det här är ingen beräkning, det här är total kroppsvikt. Det är ju vad patienten faktiskt väger. Sen har vi idealkroppsvikt. Det här är en normaliserad ratio av fettfri massa till fett. Och det här är något som då approximeras som en funktion av längd och kön. Och det innebär då att man tar längden. och På kvinnor så tar man minus 105 och på män minus 100. Och definitionen ideal kommer sig ifrån att det är den kroppsvikt som ger en maximal livslängd till en viss kroppslängd. Eh, nästa vi kollar på är lean body mass, lean body weight. Där det finns flera formler, men den vanligaste är den från Jan eh, här den här tar hänsyn till att även den fettfria massan ökar hos de här individerna. Och oavsett hur pass, mycket, hur pass stor personen är i verkligheten så kommer den här formen sällan överstiga 70 kilo hos kvinnor eller 100 kilo hos män. Men den här är ju lite komplext att ta till i sin vardag, men det finns beräkningsverktyg att använda på nätet som man kan titta på. Så, sen har vi adjusted body weight. Det här är den ökade fettfria massan eh, och ökad distributionsvolym som räknas med i den här formeln. Den eh, räknas ut genom att addera 40 av övervikten till den ideala kroppsvikten. Så, om vi tar några eh, beräkningsexempel här då. Då har vi en eh, kvinna som är 170 centimeter, väger 100 kilo och får då ett BMI på 35. Då är ju den eh, totala vikten, då, hennes riktiga vikt, 100 kilo. Vi har idealvikten utifrån längd som blir 65 kilo. Sen har vi lean body weight, igen. 53 kilo och adjusted body weight som tar hänsyn till distributionsvolym och fettfri massa som då är 79 kilo. Så vi har några olika, olika vikter att fundera på vilken vi ska använda när vi sedan ska börja dosera våra läkemedel. Så nu kommer jag gå igenom våra vanligaste läkemedel vi använder. Det härifrån kommer de flesta uppgifterna jag har hämtat. Det är från en guideline från, USA, eller från Storbritannien och Irland som kom 2015. Det är från Miller och det är från Fass. Vi börjar med Propofol som är ett lipofilt läkemedel där redistributionen från plasma till periferin i teorin ska gå fort hos UBSA. Där rekommenderar Guidelinesen att vi i induktionen doserar efter lean body weight och i infusionen efter adjusted body weight. Det här är undantaget från de andra referenserna. För i våras, så kom det, nu i våren 2018, så kom det en artikel i ACTA Scandinavica som tittade på just propofol, doseringar vid övervikt. Här har de mätt kroppskonstitutionen med bioimpedans som en våg som via algoritmer då ska mäta ut den fettfria massan. De kollade patienter som hade BMI över och under 35. De hittade en god korrelation till Jan Mahasatians formel om lean body weight. Sen gjorde de anestesi på remifentanil och propofol 2000 milligram i timmen. Sen bedömde patienten var sovande, hur stor dos som hade gått åt för att få dem att sova. Och de tog en blodprov på propofolkoncentrationen just när de hade somnat. Då. Det de hittade var ju då att den fettfria massan krävs så behöver de som är överviktiga, BMI över 35, en mindre mängd per kilo än de som är under 35. Deras slutsats var att ingen av kroppsmåtten är bra på att förutse induktionsdosen och de rekommenderar att dosera till klinisk effekt. Det som är intressant här är ju den här tesen om att obesa skulle behöva mer propofol för att det fördelas snabbt till fettväv inte verkar stämma eftersom, för på hos dem som hade BMI under 35 när de mätte i plasma, var lägre än BMI, en konstruktion hos de med BMI över 35. Så det ska vi inte dosera efter total kroppsvikt i den här studien. Miller förenklar det här till att vi kan dosera efter fettlöslighet och landar då på att vi kan ge en induktionsdos på ideal kroppsvikt och en underhåll på total kroppsvikt, vilket artikeln då talade emot. Så det lämnar oss med en radda olika vikter att dosera efter och inte i någon större klarhet. Men vi kan ju alltid titrera. Pentotal då, utifrån guidelinesen från Irland och Storbritannien så hänvisar de till en, en nationell översyn som kollar på awareness där obesitas och pentotal var två riskfaktorer för att just uppleva awareness. Så de rekommenderar att man kanske inte använder det här i första hand på de här patienterna och gör man det så ska man vara aktsam på just det här tillståndet. Men när man använder det så ska man dosera efter lean body weight, tycker de. fast ger det kanske inte så hjälpsamma rådet att vi oftast behöver ge mer till överviktiga. Vad gäller fentanyl så finns det ingen rekommendation specifikt för det här i guidelines, men de pratar generellt om opiater eh, och säger där att eh, den kliniska effekten korrelerar dåligt till plasmakoncentrationen utan ska doseras efter effekt. Men hos en sövd patient vi inte kan göra det på samma sätt så är lean body weight ett rimligt mått att gå efter. Här har Miller tagit upp renfentanil och nämner som ett undantag i regeln som de annars går efter att man doserar efter farmakokinetiken. För det här är ju ett lipofilt läkemedel och där borde distributionsvolymen öka, men just med fentanyl så gäller inte det här förhållningssättet, vilket vi talade om i början, att det är med mer individuella variationer på läkemedel. Så de tycker att i det här fallet så ska vi ha ideal kroppsvikt. Vad gäller FAS, så när man kommer till TCI då, det här med manuellt kontrollerad information, Info, eh, infusion är ju inte så ofta vi använder, men i TSI använder ju många och där har man något som heter Minto och Där kan man se att för kvinnor med BMI över 35 och män för BMI över 40 så blir det här ganska lågt beräknade doser och det finns en risk för underdosering och därför ska man vara noga med att titrera upp dosen till en bra effekt här. Succinylkolin. Äntligen något som är i harmoni. Eh, där hänvisar guidelines till en ökad plasma aktivitet och motiverar det att dosera total kroppsvikt. Miller håller okommenterat med om det här. Rokuronium, ett hydrofilt läkemedel som mest finns i centrala compartments, eh, därav doserat i lean body weight, tycker guidelines. Eh, vi har. Millers som går på ideal kroppsvikt, eh, vilket Fass också tycker gäller för överviktiga och kraftigt överviktiga patienter. Vad gäller neostigmin så är det ändå ganska överensstämmande. Här finns det uppgifter från Guidelines och från Fass. Eh, Titrera, annars dosera efter 50 mikrogram per kilo, men i båda fall så är det en maxdos på 5 milligram som vi håller oss efter. Sugammadex då. Eh, här är det lite oense. för Här tycker guidelines från Irland och Storbritannien att det här ska i titreras. Men om man inte har den tiden och möjligheten så är det adjusted body weight som gäller. Här är fast ganska tydliga på att det är den verkliga kroppsvikten vi ska gå efter. Men då kan man ju, om man nu tycker att det här skulle utarma klinikbudgeten att dosera efter kroppsvikten så kan man ju veta att det finns andra åsikter också i litteraturen än just det. Så, det är det här vi har att gå på vad gäller dosering av läkemedel till våra obesa patienter. Och jag tycker att det i just det här sammanhanget med farmakogenetik och farmakodynamik och dosering av läkemedel till obesa så är det sällan det här uttrycket Still confused, but on a higher level, har passat så mycket bättre. Det vi kan säga är att eh, vi ställer våra pumpar efter lean body weight och Jan Matasians formel. Vi ska tänka på att titrera våra läkemedel och vara tacksamma över att vi, det är så vi oftast jobbar med våra mediciner. Vi ska sällan använda total kroppsvikt, undantaget är succenylkolin och enligt FAS även Sugamadex. Så, här finns det många frågor kvar att besvara. Men jag tackar så mycket för att ni har lyssnat på mig och hoppas att det här för med sig någonting till er kliniska vardag. Tack så mycket.